Kör vi. Kopp kaffe. Oj, jag har en harkränk i rummet. Jag älskar harkränkar. Om de är uppspikade någonstans liksom. Had the time of his life, capitalist with a communist wife. Started to fight and did the cast with guards into Christ. Hardly the type to give garbage advice. Keep a large in the life. He penetrate the roof with the car with a spike. Rain by the pressar dem sönder med tungan i gommen bara. Crunchy. Rullar dem sen såhär. I like the old missions better. I don't give a flying fuck what you like. They are still there. Jag är glad att du får något överhuvudtaget av Wargame. Du är en old school, är det inte det? Oj, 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 oj. Är det denna busken som var här, eller? Ja, ja, alltså, ha trädet framför dig. Den till vänster. Ha den framför dig. Sitt där, var tajt. Om du inte skjuter kommer du inte lysa. Ja. Se om du vill göra något, Simpa. Ja, ja, ja. Jag kollar bara så att de inte drar över på noll så jävla enkelt som de brukar göra. Med. De har fan gott. Fuck. Jag har den lysen i alla fall. Jag har lagt läsning av. Vart du det? Lightweighten kom hit där av. Whatever reason. Jag kunde inte hålla mig längre bort. Nej, men där. Nice, he's gone. Mm-hmm. Jag tror vi kan pusha noll. R-run har ju redan kört söder som ni ser. Let's go, let's fucking go. Ni kan ditcha mid också om ni vågar. Ja, T-54 jag ser. I see problem there. Fan vad den här gunnen är värdelös. Förstår inte de som älskar pappa. Vilken gun? 212 lyser. Artet har visat taket här. Hon missar ju allt. Ingen snack nu kör vi. Nej, går inte. E5 mid, E5 mid. Ja, E5 mid. Jag blir skjuten av JT från base. Drygt alltså. Körde lite för nära, lite för tidigt kanske. Här är Nej, det här är bad. This is bad. Jag faller av lite grann. Ta lite distans. Ja, det behövs lite. Det var lite för tidigt den här. Vi åker runt. Oh my god, jag käkar även 103 också. Så, 13-19 gone. Det går ju bra. Det är bara trist att det kostar så jävligt som jag har för det där. Artet är också gone, så bäst för våra, I guess. Ja, det var skjut på delikant. JT'n vore nice att få bort i base. Han sitter såhär när sinnessjuk cooldown. Fan! Ja, jag har skott på han härifrån, så... Mm, det är bra. Nice. He's gone. Nej, nog. Full clip på mig. 263'an är plokad där bak, bara så att... Här kommer 30'an. 30'an från vid mig. Nej, jag åker in i ditchen nu. 263'an lyser. Det vore nice att sätta lite i honom. Jag borde kunna stå här. Oh. 15, kom.
263 är vriden mot... Ah, okej, han hoppar ner. 30 han skjuter bara. Jag tror han skjuter på hög. 30 han sköt nu, precis. Ja, jag tar 30 ändå. Ja, det är bra. Good boy. 263 hoppade ner i gången så att han... Jag fokuserar i ES7. Yes, yes, yes. Det blir bra game det här. ES7 har gett fan i grejen. Jag tror jag åker fram. Om man åker på mot ES7 så kan man skjuta de andra. 430 kanske. Har vi något på honom? Ja, allt. Åh, konken är helt ute i det öppna nu. IS7 han kommer tillbaks. Nej, han åker ner på beach. 430 är ensam nu då. Ja. Ja, vi börjar på 430. Fan, han är bakom honom. Är det bunkar? Ja, det är en nedsänkning. Ja, det är en bunkar. Oh, en badger också. Ja, han är under mig. Fine. Det vore jobbigt om E75 man kom upp nu. Är det någon jävla dike här? Fan, har skott på badgern dött? Jo, ja, okej. Men fortsätt ändå. Ja, ta honom. Det, han är viktig. Har du honom? Nej, han är bort. Okej, okay. Jag åker på badgen då. Får se om featuretten vill sticka ut sin skalle. Tar du andra sidan? Ja. Eller så kan Arte göra det. Jag ska backa bak lite. Ah, nej. That works. Jag tar en ladd och så avslutar jag den sista. E75 man är skjutbar från min position. Så att I'm gonna stay here. Han har lagt sina ägg på beachen. Mm. Ja, ah, snyggt jobbat. Thank you, thank you. 5 och 6 combined just nu. Jävligt nice. It's pretty good. Fan, tog du vägen IS? En kloka. Ja, fan, han är kvar. Ja. Josef Stalin. Josef Stalin, armor left. Ja, ah, tror du att han åkte söder? Ja. Nej! Vilken sneaky. Hur fan lyckas han med det? Vilken sneaky. Lura dig. Ja. Jag sköt bara här. Tumma in. Bunker. Ja, min gun är trasig. Ska se. What the fuck? Underplåten då? Kom on. Nej. Ja. Ja, det går. Fem kills, 6 K combined. Nice. Det är inte ofta jag har full HP i en bat. Efter CS game så att säga. Ja, du körde bra det. Lite försiktigare. En ace för mig. Yes, en ace med Hoskins. Och just det, påminner mig om att jag måste fixa i ordning. En ace från igår också på Twitchen. Sen ska vi se. 7200 VN8, 4000 damage och 2-5 assist och 13000 profit. Nice. PTA, ladies and gents. Mycket XP.
XP, det blev 1387 på den här. Good job. Nice. Oh, en liten kollega. Vadå? Aha. Nej, vi är besugna på lite heavy så. Ah, okej, okay. Inte jag.